Så, okej. Det här som jag har sagt, jag ska prata om bråk och decimal. Den som vi ska prata för idag. Okej, bråktal, ni känner igen. Till exempel, jag har 2/5. Vad är det där uppe? Vad heter den? Täljare. Täljare, bra. Nämnare. Och sen nämnare, vad bra. Det är jätteviktigt att ni... Vad säger täljaren till oss? Eller vad säger nämnaren till oss först? Det är bättre att vi börjar med nämnaren. Vad säger nämnaren till oss? Hur många att delat dem? Okej. Hur många gånger har vi delat en hel? Så ni måste tänka på en hel. Vi har delat den i 5 stycken. Det den nämnaren säger. Vad säger täljaren till oss? Hel. Hur många stycken vi använder? Hur många stycken har vi använt eller har vi ätit om vi pratar om pizza? Okej? När vi pratar om pizza, hur många ätit? Ja, hur många har vi ätit? Det är den täljaren säger. Okej? Ja. Okej. När vi pratar om decimal, till exempel 0,4. Okej? Den här säger man att det är tiondelstal. Okej. Är du med? Tiondel. Ja. Okej. Så om jag ska skriva ett tal här nu. Okej. I Sverige vi använder kammatecken för att skilja mellan heltalen och decimaltal. Okej, inte punkt. Så kom ihåg det. Därför om ni skriver punkt så tänker jag att det är multiplikation. Därför i Sverige vi använder punkt som multiplikation. Kom ihåg det. Alla fattar. Ja, fattar. Vad bra. Ja. Okej. Okay. Ska bara ta fram en annan färg här. Okej. Okay. När vi pratar om den här, 6425, vad är det för värde? Tiotal. Nej, det är ental, vad bra. Ja, det är 5 ental. Och 2. Och positionen är 10. Tiotal. Och sen vi har 4 här. 100. 1000-tal. Jättebra. Men i decimal, vi börjar inte med en. Vi börjar med tiondel. Är du med? Ja. Alla fattar, okej. Okay. Och sen, den här är hundradelstal. Hundradelstal. Mm, inte hundratal. Hundradelstal. Mm. Tiondelstal där. Och den tvåan är tusendelstal. Okej. Okay. Så när okay. Det betyder att ju längre ifrån kammatecken, jag ska ta fram där är kammatecken, ju längre ifrån kammatecken till höger, det blir mindre och mindre. Okay. Så 3 är det störst, 4 är mindre, 2 är minst. Är du med?
Inte som innan. Inte som en sak är den som är mitt. Precis. Det är ungefär motsatsen. Vad bra att någon fattar det. Okej. Nick. Frågor hittills, ja. Nick. Tre tio. Yes. Tio delstal. Tre, inte fyra. Precis. Tre tiondelstal. Fyra är hundradelstal. 400-tal. Ja, precis. Och sen vi har 1000-tal. Men, ursäkta. Ja? Kan du förklara lite mer? Jag förstår inte hur det blev tvärtom. Det blir tvärtom. Vi ska titta på den här. Vi ska titta. Okej. Okay. Om vi skulle ha... vi pratar om fyra då. 4 dividera med 10. Vad blir det där? Två. Mhm. Två. Två. Den här får vi. Okej. Okay. Här är 4. Och det här är 10. Eller hur? Så 4 dividera med 10 är 0. Det går inte. Så lägger vi en kammatecken där. Känner ni igen det? Okej. Okay. Så har vi 4. 40 nu. 40 dividera med 10 är 4. Så den här är 0,4. Okej. Okay. Jag har gått igenom det här i kapitel 2. Man flyttar kammatecken en gång. Och en 10 där. Okej, okay, så det här är större. 0,4. Och sen vi tittar på 4 dividerat med 100. Det är 100 del nu. Vi pratar om 100 del. Okej. Okay. Så om vi gör likadant igen som vi har gjort innan. Så har vi 4. 100 där, ja. 004. 004. Okej, okay. Så har vi 40. Det går inte bra fortfarande. Så lägger vi en till nolla. Så nu har vi 4. 0,04. Okej. Okay. Om vi dividerar med 4 med 1000. Så kanske ni fattar det nu. 0,004. Okej. Okay. Om vi tänker på den här som meter, och vi tänker på meter. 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 Vilken som är störst? Vilken menar du? 0,4. 0,4. Noll. Precis. Vi pratar den här som är störst och den här som mindre. Är mindre. Minst. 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 Den här är den här är mindre, den här är minst. Okej. Okay. Bra. Okej. Okay. Amira, går det bra? Ja, men inte så mycket. Jag tänker om vi har en annan siffra kanske, hur ska vi göra? Till exempel om täljare är 10 och nämnare är 1000 till exempel. Mm. Precis. Så vi ska flytta kammatecken 3 gånger till vänster. 1, 2, 3. Så det här är 0, 10. Är du med? Ja. Okej. Okay. Men om vi dividerar 10 med 100. Vi flyttar kammatecken. Det är 0,10. Och vi pratar den här som, nu använder jag något annat. Vi tänker på kilogram. Kilogram. Vilken av dem är större? 0,10. Därför att det är närmare en tal. Fattar ni?
närmare en tal. Så där, det är jättebra att titta på egentligen med meter och meter. Den här 0,4 meter är nästan en, om den här är en meter, den här. 0,4 om det här är en halv meter där. 0,4 är någonstans här. Fattar ni? Fattar ni det? Och 0,04, det betyder någonstans här. Där är 0,04. Och 0,004, den ligger någonstans här. 4 cent. Nej, ja. 0,04 ligger någonstans här. Där. Så den här är 0,04. Den här är 0,004, menade jag. Den här är 0,4. Där är 0,4. Så ni ser hur stora de är. Det är lättare att se. När man tänker på meter. Okej? Okay. 0,4. Det är närmare. Det är närmare en meter om man säger så. Ja. Precis. Okej. Okay. Nu ska vi titta på de som är väldigt, väldigt enkla. Språk som vi har, till exempel en halv. Jag använder inte den pennan. Jag ska en annan penna. Vi har en halv. Vad är det i decimal? Om det här är en pizza, vi dividerar i två. Det är en halv. Och det är en halv. Vad är det i decimal? 0,2? Nej, aldrig. 2,4? Mm-hmm. Aldrig. Kom ihåg att det här är 0,5. En hel pizza. En hel 0,5. Pizza. Så precis. 1,2. 0,5. 0,5. Precis. Därför att 0,5 plus 0,5 är 1. Ja. En hel tal. Är du med? Ja. Vad bra. Okej. Okay. Nu ska vi till. Så det här är en halv eller 0,5. Den här, de som jag skriver här i den här sidan måste ni kunna utan till. Okej. Okay. Ni måste kunna utan till. Okay. Vi har en fjärdedel. En hel pizza igen. Nu ska jag dividera det med 4. Så här är en fjärdedel. En fjärdedel. En fjärdedel. En fjärdedel. Okej. Hur stor är det? 0. I decimal. 0,25. 0,25. Jättebra. Så därför att om det är bara en fjärdedel, det är 0,25. Därför att 0,25, det är en 1. Vill ni visa den? Jag ska visa här på annan sida. Därför den här sidan som jag så är, ni ska komma ihåg den. Till exempel 1 dividerar med 4. Om vi dividerar den. Så. Det går inte, så vi har 0. Den, så har vi 10, så har vi 2. Är du med? Och resten är 2 där. Så har vi 20, dividerar med 4. Då är det 5, så det är 0,25. Okej. Okay. Nästa. Nej. Vad har hänt med min penna nu? Aha, sorry. En femtedel.
Okej. Nu ska jag ha en pizza igen. Fortfarande pizza. Delar jag i 1, 2, 3, 4, 5. 0,20. 0,20. Jättebra. Ja. Därför att 2 gånger 5 är 10. Så är 2, 2, 2, 2. Det är en hel. 0,20. Om du skriver med 0,2, det är också rätt. Om du skriver här 0,50, det är också rätt. Så den där nolla efter ett tal, alltså nolla efter ett tal, har ingen betydelse. Okej? Så jag ska komma här igen. Så om jag har 0,5. Det är samma sak som 0,50. Det är samma sak som 0,500. Fattar ni? Det här har ingen betydelse. De är likadana. Okay. Men den här är fel. 0,05 är inte samma som 0,5. Så den här nolla. Kan du stänga din mikrofon, är du snäll? Okay. Om det är mellan kommatecken och ett tal, det är viktigt. Okay. Men om det är efter talet, till exempel den här, lägger jag många nollor där, de har ingen betydelse. Alla fattar? Yes. De andra då, vad säger ni? Okej. Så, nu har vi en tiondel. Vad blir det nu då? Noll komma ett. Noll komma. Eller 0,10 om ni vill göra det. Hänger ni med? Och en hundradel. Denna gången är det fel. De kan inte vara lika. 0,01. Okej. Och den nästa har vi en tusendel. 0,001. 0,001. Okej. Okay. Men vilket står det? Va? Vilket står det? 0,1? Ja. Därför att om du tittar på en meter, 0,1 är större. En decimeter. Okay. Ja. Är du med? Till exempel den här är en meter. Den här är en meter. Där. Okay. Och sen delar jag i halva där. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 0,1 är här. Okej. Så om jag delar den här 10 till. Så. Okej. Det är 0,05. Okej. Så 0,01 är här. Så delar jag den här i 10 till, så där är jag, den här är 0,001. Väldigt, väldigt liten. I så fall, ska vi tänka när det blir mer nollar, ska siffran bli mindre värde? Precis, jättebra. Längre ifrån decimalen, det blir mindre. Okej, okay. Ni ska tänka på det. Jättebra tanke.
Okej, nu ska jag, den här sidan som jag sa till er, ni måste kunna den utan till. Därför att om jag säger här nu då, jag kommer att göra det. En fjärdedel, kommer ni ihåg vad det är? Ja, det är 0,25. 0,25. Nej, inte 0,4. Aldrig. Okej, det är 0,25. Vi har gått igenom det innan. Där är det. En fjärdedel är 0,25. Okej. Här är jag med. Okej, så om jag säger, vad blir det 3/4? Mm? 3,25? Nej, aldrig. Kom ihåg att en fjärdedel är 0,25. Vad blir det 3/4? 0,75. Ulla, ja. Kan du förklara varför är det 0,75? Om du kan förklara på arabiska, det blir kanske lättare för oss. Mm. Är det någon som kan förklara på arabiska? Om vi har pizza. Mm. Vad bra. Och bara en person äter 25. Och hela pizza. Delar det 25. Jag vet inte. Ja benet, vi har något att äta pizza. Mastami 25. Ja, åtta. Jag tror att det är 25 och hur mycket. أو مأخوذ قطعة واحدة وضل الربع ثلاثة أرباع اللي هي 25 75. أوكي على فطر دنو أوكي يكترور دم بروتر أم بيتزا سم إردالة إي إن في إردال En fjärdedel är 0,25. Ni fattar det, va? Ja. Okej. Så där här är också 0,25. Det är också 0,25. Ja. Och det är också 0,25. Alla fattar? Ja. Okej. 3/4 är den här delen. De här är 3/4. Fattar ni? Ja, samma jag berättar. Ja, jag förstår vad du berättade, men de sa att de förstod inte, därför jag berättar igen. Ja. Okej. Okay. Ja. Nu ska vi ta några exempel. Vi ska ta några exempel. Till exempel, en femtedel, vad är det? Kommer ni ihåg? Ja. Min fråga var att vi ska kolla på tidigare. 0,20. Det är 0,20. Ja. Okay. Jag har ju visat innan varför det blir 0,20. Mm. Eller hur? Men jag ska visa igen. Okay. En femtedel. Om vi dividerar den. Det är, går inte. Eller hur? 0,20. Så har vi 10 nu. Då är det 2. 0,2 eller 0,20, som jag sa innan, det är ingen betydelse med nollan. Okej, så 0,2 det är okej. 0,20 det är okej. Alla fattar? Ja. Okej, vad bra. Jag fattar. Om jag säger nu då, 3/5. Är det samma svar ska vi skriva här, 0,20?
Ja. I en femtedel är det 0,20. Men i tre femtedelar, vad blir det? 60? Eller? Inte 60, men? 0,6. 0,60 eller 0,6. Inte 60. 0,6. Okej. 0,20, är det samma svar? Nej. 0,6. Den här en femtedel är 0,20 eller 0,2. Hänger du med? Så om jag skulle dela pizzan igen i fem delar. 1, 2, 3, 4. Det här är 0,2. 0,2. 0,2. 0,2. 0,2. Alla fattar? Ja. Vad bra. Och sen vi ska ha tre femtedelar. Den där äter vi upp. Vi är jättehungriga. Okej? Då äter vi upp den där. Du kan skriva 0,6 bara. 0,2. Man kan skriva 0,6 bara. Det är okej med 0,6. På den här sista. Jag säger att om du kan ge ett exempel. Om pizza också. Om det är 3 och 5. Det sista som du har skrivit. 0,6. Att du ritar en pizza och förklara, det blir lite kanske lättare. Men jag har ju ritat pizza. Det är samma sak. Även om täljare är... Om täljare är samma svar. Eller 3, är det samma svar? Det här är min fråga, men det ändras. Ja. Därför att en femtedel är det bara den här. Fattar du? Den här som är en femtedel. Okej. Okay. Jag ska säga en gång till. Okej. Okay. Här är där en fjärdedel. En fjärdedel är den här. Jag vill inte använda den pennan. Den här är en fjärdedel. Som lika med 0,25. Okej. Okay. Naturligtvis om vi pratar om tre fjärdedelar. Vi tar tre stycken. Mm-hmm. Eller hur? Ja. Därför. Hej, hej. Jag tar tre. Eller jag tar rakam tre. Från pizza rakam 5. Från pizza li 5 åtta. Och kall hade 2. Tachsibion. 2 med 2. 6 bisero. Fimti alej? يا بنات ارسموا المخطط وانتم بتعرفوا كل شيء اسهل شيء عن جد المخطط بس نرسمه ونعرف الحال اوكي طيب هلا 1/5 شو 1/5 معك مثلا قطعت جاتو بدك تعطيها لخمس اولاد يعني كيف انت بنظر بدك تقطعيها معك تقسمي معي خمس اولاد بدي اقطعها على 5 مو خمس اولاد معك ولد بدك تقطعيه على 5 Nej, jag sa 5. Jag stannar i landet. Okej, vi fortsätter. Okej, okay. En tiondel, kommer ni ihåg vad det är? Jag tror ni har fattat redan. Många av er har fattat i alla fall. Om ni har en femtedel så tar vi bara en som motsvarar 0,20 eller 0,2. Naturligtvis om vi tar tre, vi måste ta tre stycken, de gula stycken. Okej? Okay? Som är 0,6. Okej, okay, en tiondel, vad blir det? 0,1. Nej, vad sa vi innan? Det är 0,1. Okej, okay. Jag har ju visat innan här, men jag ska berätta igen. En tiondel är samma sak som att vi dividerar 1 med 10, men det går inte, så skriver vi. En nolla där. Så nu har vi 10 dividerat med 10. Då har vi 0,1. Eller bara flytta kammatecken till vänster. Har vi sagt innan. Okej. Okay, så det är 0,1. Okej. Okay. Nu min fråga är. Om jag har 7 tiondelar. Noll komma sju. Jättebra.
Okej, om jag skriver här nu då, 2/5. Noll komma fyra. Reagera om ni inte fattar så att hon kan förklara. Zeynep kan förklara. Jag tror Zeynep har fattat det. بس عم يا بنات بس عم نقسم يعني نقسم الخمسة على اثنين عم نقسمها بس تقسيم يعني بس هو فوتنا بالحيط صار يحط للأربعة صفر ولل يعني بدل ما نقول نول كوما فيرا عم نقول نول كوما فيتة ال 50 أم ال 60 معقولي بس تقسيم بس تقسيم عملية تقسيم بس بس هو لأنه العدد القسم عليه هو الكبير عم نحط له فاصلة هلا لو عملنا عملية قسمة هو بعملية القسمة هي مثل بلاد وقت ما بتقسم العدد روح نطلع منحط صفر ونوم صفر صفر فاصلة يعني هو لازم يفهم يعني مثل ما بس Okej, okay. Vi fortsätter. Jag förklarar mig. Jag har förklarat. Jag förklarar snart. Jag kan du... 4/5. Dividera. 4/5. Ja, 4/5. Nej, ni behöver inte det. Ni ska bara tänka på den här. Därför att vi har, den här är jätteviktigt. Ja, men det var... Jag förstår inte den. 8/5, jag förstår inte den. När vi dividerar, ja, vi förstår. Okej, 1/5 är 0,2, fattar ni? Nej. Okej. Men om vi har 4/5 då? 0,8. Vem var det? Manal. Va? Aida. Aida, 0,8. Mm. Aida, måste du förklara nu, men inte använd taxim. Du ska förklara den här rutan på arabiska. Varför vi måste kunna en femtedel så att vi kan svara allting om med nämnaren 5. Ursäkta. Lyssna först på Aida. På svenska? Arabi. هي مثل ما قالت لك بالعملية تقسيم عادية بس هو عم بيعقدها انت على اساس لانه بس يا بنات ما بده يانا نفهمها بطريقة التقسيم بده يانا نفهمها بطريقة تانية ما عم نفهمها طريقة هاي البروك الكسور الكسور عملية الكسور ايوه التقسيم هدول تقسيم مثلا قطع اجتك يلي فهمنا نحن يلي نعتبر هون عند 1/5 نعتبر نحن هون معنا بيتزاي مقسمي على 5 قطع وكل قطعة فيها تعتبر 20 طيب والثلاثة على 5 شلون بدنا نقسمها؟ لا هي ما بتعتبر 20 يعني صفاء هي 5 قطع وأخذ منا واحد يعني أكل يعتبر 20% أكل منا 20% أيوة 20% هي معنا نحن هون تعتبر 100 كاملة هون 100 كاملة الواحدة على فطرنا البيتزاي البيتزاي بتاعت يعني بتقول يعني انه هندرة معي كامل هندرة اوكي في ريبيترر في ريبيترر يا ريبيترر ان جونج تيل اوكي من نفس العربي بس هو اوكي يا بريار ده ان كلاسته اوكي ان هالف اوكي بابلير ده Vad sa vi innan? 0,5. Okej, okay. Det måste komma automatiskt. Varför det?
Därför att om jag har två stycken så här, 0,5 och 0,5 är det samma sak som en hel. Eller hur? Alla fattar den. Nick? Mm. Yes. Yes. 25 är samma sak med 0,5? Nej. 0,5 är en halv. Fattar ni? Om en hel pizza, halverar du den, det är 0,5 eller en halv. بنات معكم بيضة بدك تعطيها لولدين بتعطي لكل واحد نص بيضة صح ولا لا خلاص ما هي من هون نفهموها معك بيضة بدك تعطيها لولدين كل واحد بياخذ نص بيضة صح لا مو هيك اوكي ان فيرد دال بابلير دار سوي 0.2 ناي Vi har inte sagt. Ja. Nej, det har vi inte sagt. Vad sa vi om en fjärdedel? 0,25. Vad bra. 0,25. Varför det? Därför att om vi har en hel pizza, dividerar jag den till 4. Det här är en fjärdedel eller 0,25. 0,25. 0,25. 0,25. Adderar jag 0,25 plus 0,25 plus 0,25 plus 0,25, det blir 1. Alla fattar. Ja, om det är inte 1, om det är 2, ja, hur ska precis. Vi räkna? Ja, om det är 2, vad blir det? Om det är en fjärdedel, det pratar vi om den här. Alla fattar? Ja. Okay. Yes. Men om vi pratar om, jag skriver först innan vi pratar om det. Om jag skriver 3/4, vad pratar vi om? Om 3. Vi pratar om den här, 3 stycken. Okej, okay, så om vi adderar den. Vi ska säga 25 plus 25 plus 25. Det är 0,75. 45. بمس okay. يا بنات احنا لازم نجمع كل 25 عملنا لك 3 قطع كل قطعه حجمها 25 بدك تجمع 3 25 25 25 بيطلع معك 75 والفوق مثلا ليه حطينا 3 عدد القطع المأكولة من الاربعه عرفتي كيف جديد هو فوتنا بالحياه برا den här är 0,50. Jättebra. Så ser ni att 2/4 är det samma sak som en halv. Eller hur? Ja. Ja, därför att du tar en halv. 25 plus 25. Ja, precis. Ja. Så naturligtvis det blir en halv. Du har ätit en halv. Men jag har tagit 2/4. Alla fattar? Yani jag hade nått en kvart av 25. Nu ska vi ha en femtedel nu. Ursäkta. Ja. På arabiska. Ja, benat. Om vi tar bara dagligen, bedal pizza 100 i am Syria. النص نص المية 0.5 مثل 50 الربع الربع 25 لثلاث ربع 75 هو إن نفسه رجعنا للنص هو دائما العدد الكامل 100 أيوة إذا قسناها على 100 بتزبط يعني فهمت أنا غير هيك ما فهمت أيوة وأنا هيك نفس الشيء أنا هيك أفرق بنات دائما تحسب الربع 25 يا بنات الربع عدد تحسبيه 25 صح معك 200 كرون وعندك اربع اولاد بدك تقسمين عليهم قديش بتعطي لك الواحد ما بدي اعطيهم اصبر عليك اوكي ستوب ذير نو ستوب ذير بعد الان فهمت دال ان فهمت دال بعد سوي اون ان فهمت دال 0,2 eller 0,20. Det spelar ingen roll som jag har sagt. Så om jag ritar igen. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5.
Så det här är 0,20. Jag behöver inte skriva allting nu. Nu om jag säger 4 femtedelar. 0,4. Nej. 0,80. Jättebra. 2 femtedelar. 0,40. Jättebra. Fattar ni nu? Ja, vi fattar. Addera. Eller multiplicera. Men ibland vi adderar till 20, ibland vi adderar till 25. När vi det beror på siffran som under. Ja. Vi har ju sagt det, eller hur? Vi tittar på närmare. Vi ska titta på närmare. Om det är 4, det är 25. Om det är 5, det är 20. Också när det blir 6 också, vi delar 20, eller? Nej. Tänk inte på den nu. Okej, det är lätt. Ja, nu är det lätt. Jättebra. 3 femtedelar. 0,75. Nej. 60. 0,60. Jättebra. Okay. Om det är 5 ska vi addera med 20. Om det är 4 ska vi addera med 25. Därför att det är den som ni ska titta. Den här måste ni kunna utan till, sa jag. Ni måste kunna utan till. Den här måste ni kunna utan till. Och den här måste ni kunna utan till. بس okay. نقسم العدد الصغير على الكبير بيطلع الجواب. N over 10. Ah, precis. Om det är en tiondel, vad blir det? Jättebra. 0,1. Okej. Så om jag säger 8 tiondelar. 0,8. 0,8. Ser ni att de är lika? Ja. Eller hur? Det är jätteviktigt att ni ser dem. Okej. 6 tiondelar. 0,1 betyder 0,10. 0,6. Ser ni att de är lika? Ja. Vad bra. Siffror betyder ingenting. Efter 6. Precis. De är lika. Okej. 3 tiondelar. 0,3. Bra. Nu ska vi titta på nästa. Nu har vi en hundradel. Vad sa vi innan? 0,01. Okej. Nu 3 hundradelar. 0,003. Nej. Inte 2,0. 0,03. Vi adderar bara. Vi adderar. Eller hur? Ja, okej. 900 delar. 0,09. 0,09. Vad ska vi addera här? Vad ska ni addera? Den här. 0,01. 9 gånger. Så 0,01. Eller bara multiplicera om ni vill. Okej, 2900 delar. 0,29. Precis. 500 delar. 0,50. Ser ni att det är en halv också? Ser ni att det här också samma sak som en halv? Eller hur? Ja. Okay. 2500 delar. 0,25. 0,25. Ser ni att det är samma sak som en fjärdedel? Eller hur?
En fjärdedel är 0,25. Så 25 hundradelar är samma sak som 0,25. Det är också en fjärdedel. Okej. Nu går vi till. Jag tror vi klarar det här ganska bra. Vad sa vi undan här nu? Ja, det är 0,001. Jättebra. 10 hundradelar. 1000 delar. 0,010. Jättebra. Så ser ni att den här är exakt samma där. Ser ni det? Ser ni. De är exakt samma. Okay. Därför att nollan efter har ingen betydelse som vi har sagt. Okej, okay. 250 tusen delar. Det är samma 0,5. Exakt samma som där. Så jätteviktigt att ni ser dem exakt samma. Jag går igenom dem senare, men inte idag. Okej, okay. Enligt planeringen så ni ska göra sidan till sidan 130 till 143. Uppgifter 1-57. Och sen ni har också den som jag har skickat till er. Så det är jättemånga som ni kan redan göra där. Okay. Innan jag svarar på frågorna. Jag ska bara stoppa där.